Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ben. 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 Skjorta. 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 Farbror. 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 Björn. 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 Av. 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 Stol. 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 Äta. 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 Kör. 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 Snabbt. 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 Använda sig av. Använda sig av. Ben. Ben. Skjorta. Skjorta. Farbror. Farbror. Björn. Björn. Av. Av. Stol. Stol. Äta. Äta. Kör. Kör. Snabbt. Snabbt. Tillbaka. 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 Hata. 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 Lögn. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Resa. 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 Studerande. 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 Bra. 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 Grön. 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 Galen. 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 Gråta. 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 Tillbaka. Tillbaka. Hata. Hata. Lögn. Lögn. Anka. Anka. Resa. Resa. Studerande. Studerande. Bra. Bra. Grön. Grön. Galen. Galen. Gråta. Gråta. Hacka. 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 Sjuk. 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 Tumme. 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 Kock. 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 Ledsen. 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 Dotter. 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 Räv. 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 Skog. Skog.
Skog. Skog. Kniv. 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 Baka. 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 Hacka. Hacka. Sjuk. Sjuk. Tumme. Tumme. Kock. Kock. Ledsen. Ledsen. Dotter. Dotter. Räv. Räv. Skog. Skog. Kniv. Kniv. Baka. Baka. Sätta. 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 Läsa. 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 Elefant. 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 Axel. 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 Sitta. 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 Gå. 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 Vatten. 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 Lätt. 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 Lyssna. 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 Fot. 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 Sätta. Sätta. Läsa. Läsa. Elefant.
Elefant. Axel. Axel. Sitta. Sitta. Gå. Gå. Vatten. Vatten. Lätt. Lätt. Lyssna. Lyssna. Fot. Fot. Brun. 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 Söt. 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 Golv. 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 Stolthet. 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 Brorsan. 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 Efter. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Hål. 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 Se. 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 Jobb. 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 Brun. Brun. Söt. Söt. Golv. Golv. Stolthet. Stolthet. Brorsan. Brorsan. Efter. Efter. Ha sönder. Ha sönder. Hål. Hål. Se. Se. Jobb. Jobb.
kontanter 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 gammal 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 tillsammans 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 meddelande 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 sylt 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 spela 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 ris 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 slips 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 bota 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 tryck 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 kontanter kontanter gammal gammal tillsammans tillsammans meddelande meddelande sylt sylt spela spela ris ris slips slips bota bota tryck tryck dryck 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 trädgård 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig botten botten botten
botten färsk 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 klocka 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 tycka om tycka om tycka om tycka om runda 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 sjuksköterska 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 äta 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 dryck dryck trädgård trädgård skaffa sig botten botten färsk färsk klocka klocka tycka om runda runda sjuksköterska sjuksköterska äta äta törstig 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 hoppas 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 samla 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 bröd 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 lim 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 svag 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 vild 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 bära bära
Bära. Bära. Måla. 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 Dal. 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 Törstig. Törstig. Hoppas. Hoppas. Samla. Samla. Bröd. Bröd. Lim. Lim. Svag. Svag. Vild. Vild. Bära. Bära. Måla. Måla. Dal. Dal. Blod. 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 Tärningar. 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 Ursäkt. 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 Moster. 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 Fånga. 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 Skrivbord. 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 Fisk. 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 Flygplan. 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 Mor. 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 Fängelse. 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 Blod. Blod. Tärningar. Tärningar. Ursäkt.
Ursäkt. Moster. Moster. Fånga. Fånga. Skrivbord. Skrivbord. Fisk. Fisk. Flygplan. Flygplan. Mor. Mor. Fängelse. Fängelse. Läsa. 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 Hund. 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 Besök. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Svart. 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 Klassrum. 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 Rädsla. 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 Familj. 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 Döda. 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 Hud. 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 Läsa. Läsa. Hund. Hund. Besök. Besök. Ha kvar. Ha kvar. Svart. Svart. Klassrum. Klassrum. Rädsla. Rädsla. Familj. Familj. Döda. Döda. Hud. Hud.
Tand. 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 Mycket. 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 Läkare. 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 Sjunga. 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 Små. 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 Godis. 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 Bok. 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 Öra. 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 Så. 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 Bakåt. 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 Tand. Tand. Mycket. Mycket. Läkare. Läkare. Sjunga. Sjunga. Små. Små. Godis. Godis. Bok. Bok. Öra. Öra. Så. Så. Bakåt. Bakåt. Linjal. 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 Lära. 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 Fattig. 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 Tallrik. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Kanin. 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 Muskel. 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 Hungrig. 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 Kärlek. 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 Blåsa. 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 Drake. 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 Linjal. Linjal. Lära. Lära. Fattig. Fattig. Tallrik. Tallrik. Kanin. Kanin. Muskel. Muskel. Hungrig. Hungrig. Kärlek. Kärlek. Blåsa. Blåsa. Drake. Drake. Ut. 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 Behöver. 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 Säga. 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 Fläsk. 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 Dörr. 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 Oroa. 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 Djur. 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 Prova. Prova.
Prova. Prova. Knä. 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 Tå. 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 Ut. Ut. Behöver. Behöver. Säga. Säga. Fläsk. Fläsk. Dörr. Dörr. Oroa. Oroa. Djur. Djur. Prova. Prova. Knä. Knä. Tå. Tå. Orm. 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 Låg. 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 Sax. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Fylla. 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 Äpple. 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 Plocka. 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 Sur. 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 Bomba. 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 Skrika. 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 Orm. Orm. Låg. Låg. Sax.
sax kolla på kolla på fylla fylla äpple äpple plocka plocka sur sur bomba bomba skrika skrika nacke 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 lilla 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 anteckningsbok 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 rena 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 punkt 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 stark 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 B B B B runt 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 middag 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 inbjudan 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 nacke nacke lilla lilla anteckningsbok anteckningsbok rena rena punkt punkt stark stark b b runt runt middag middag inbjudan inbjudan
Dö. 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 Passera. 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 Hård. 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 Socker. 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 Tjock. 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 Vegetabiliska. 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 Delfin. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Bakom. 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 Hatt. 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 Dö. Dö. Passera. Passera. Hård. Hård. Socker. Socker. Tjock. Tjock. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Delfin. Delfin. Koka upp. Koka upp. Bakom. Bakom. Hatt. Hatt. Svår. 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 Mynt. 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 Tacka. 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 Bro. Bro. Bro.
Bro. Flytta. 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 Förstå. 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 Kyckling. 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 Komma. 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 Nötkött. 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 Hemlighet. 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 Svår. Svår. Mynt. Mynt. Tacka. Tacka. Bro. Bro. Flytta. Flytta. Förstå. Förstå. Kyckling. Kyckling. Komma. Komma. Nötkött. Nötkött. Hemlighet. Hemlighet. Gryta. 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 Dyr. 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 Kök. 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 Byxor. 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 Billig. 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 Snabb. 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 Studie. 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 Fjäril. Fjäril.
Fjäril. Fjäril. Armbåge. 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 Vakt. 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 Gruta. Gruta. Dyr. Dyr. Kök. Kök. Byxor. Byxor. Billig. Billig. Snabb. Snabb. Studie. Studie. Fjäril. Fjäril. Armbåge. Armbåge. Vakt. Vakt. Gaffel. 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 Skratt. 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 Borsta. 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 Vänta. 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 Examen. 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 Post. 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 Fabrik. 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 Leende. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Enorm. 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 Gaffel. Gaffel. Skratt. Skratt. Borsta.
Borsta. Vänta. Vänta. Examen. Examen. Post. Post. Fabrik. Fabrik. Leende. Leende. Gifta sig. Gifta sig. Enorm. Enorm. Arm. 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 Avsluta. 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 Väder. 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 Träffa. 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 Ny. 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 Leva. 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 Lektion. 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 Förlåt. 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 Varm. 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 Myra. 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 Arm. Arm. Avsluta. Avsluta. Väder. Väder. Träffa. Träffa. Ny. Ny. Leva. Leva. Lektion. Lektion. Förlåt. Förlåt. Varm. Varm. Myra. Myra.
Måltid. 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 Jaga. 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 Långsam. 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 Både. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Mage. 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 Grå. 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 På. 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 Kjol. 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 Bra. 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 Måltid. Måltid. Jaga. Jaga. Långsam. Långsam. Både. Både. Känna till. Känna till. Mage. Mage. Grå. Grå. På. På. Kjol. Kjol. Bra. Bra. Vän. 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 Mot. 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 Get. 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 Brandman. Brandman. Brandman.
Brandman. Hoppa. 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 Göra. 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 Ägg. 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 I. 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 Bära. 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 Smutsig. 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 Vän. Vän. Mot. Mot. Get. Get. Brandman. Brandman. Hoppa. Hoppa. Göra. Göra. Ägg. Ägg. I. I. Bära. Bära. Smutsig. Smutsig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Mus. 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 Stå. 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 Rök. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Håll. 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 Potatis. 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 Gris. Gris.
Gris. Gris. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Näsa. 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 Ha på sig. Ha på sig. Mus. Mus. Stå. Stå. Rök. Rök. Lära sig. Lära sig. Håll. Håll. Potatis. Potatis. Gris. Gris. Ring upp. Ring upp. Näsa. Näsa. Hitta. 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 Levande. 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 Simma. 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 Dansa. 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 Höger. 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 Par. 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 Bröst. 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 Stövlar. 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 Sköldpadda. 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 Skära. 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 Hitta. Hitta. Levande. Levande. Simma.
simma, dansa, dansa, höger, höger, par, par. Bröst, bröst, stövlar, stövlar, sköldpadda, sköldpadda, skära, skära. Växa, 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 ful, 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 ful. Sova, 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 skal, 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 skal. Nu, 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 nu. Häftigt, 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 häftigt. Hjälp, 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 hjälp. Vilja, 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 vilja. Peppar, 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 peppar. Dröm, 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 dröm. Växa, växa, ful, ful, sova, sova, skal, skal. Nu, nu. Häftigt, häftigt. Hjälp, hjälp. Vilja, vilja. Peppar, peppar, dröm, dröm,
kläder, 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 volleyboll, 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 mjölk, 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 ung, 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 skicka, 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 lång, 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 älskling, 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 kontrollera, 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 sluta, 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 fotboll, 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 kläder, kläder, volleyboll, volleyboll, mjölk, mjölk, ung, ung, skicka, skicka, lång, lång, älskling, älskling, kontrollera, kontrollera, sluta, sluta, fotboll, fotboll, dra, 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 baseball, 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 tvärs över, tvärs över, tvärs över, tvärs över, ansikte, ansikte, ansikte,
ansikte, springa, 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 arg, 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 ljuv, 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 lärare, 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 mormor, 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 stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, dra, dra, baseball, baseball, tvärs över, tvärs över, ansikte, ansikte, springa, springa, arg, arg, ljuv, ljuv, lärare, lärare, mormor, mormor, stanna kvar, stanna kvar, gul, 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 häst, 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 betala, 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 minne, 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 följ, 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 falla, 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 byta, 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 mänsklig, mänsklig,
Mänsklig. Mänsklig. Kust. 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 Barberar. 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 Gul. Gul. Häst. Häst. Betala. Betala. Minne. Minne. Följ. Följ. Falla. Falla. Vita. Vita. Mänsklig. Mänsklig. Kust. Kust. Barberar. Barberar. Blåsigt. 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 Flyga. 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 Våt. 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 Ön. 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 Molning. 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 Resten. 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 Ensam. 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 Mun. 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 Fröken. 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 Groda. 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 Blåsigt. Blåsigt. Flyga. Flyga. Våt.
Våt. Ön. Ön. Molning. Molning. Resten. Resten. Ensam. Ensam. Mun. Mun. Fröken. Fröken. Groda. Groda. Bild. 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 Räkna. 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 Skriva. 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 Hjälte. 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 Prata. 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 Låna. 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 Modig. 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 Tå. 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 Steka. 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 Ringa. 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 Bild. Bild. Räkna. Räkna. Skriva. Skriva. Hjälte. Hjälte. Prata. Prata. Låna. Låna. Modig. Modig. Tå. Tå. Steka. Steka. Ringa. Ringa.
Dålig. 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 Penna. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tandläkare. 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 Suddgummi. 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 Öga. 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 Tror. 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 Tidigt. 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 Växla. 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 Fråga. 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 Dålig. Dålig. Penna. Penna. Njut av. Njut av. Tandläkare. Tandläkare. Suddgummi. Suddgummi. Öga. Öga. Tror. Tror. Tidigt. Tidigt. Växla. Växla. Fråga. Fråga. Ha. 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 Glädje. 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 Sväng. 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 Igen. Igen. Igen.
igen. Närvarande. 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 Får. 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 Skede. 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 Ton. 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 Hi. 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 Polis. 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 Ha. Ha. Glädje. Glädje. Sväng. Sväng. Igen. Igen. Närvarande. Närvarande. Får. Får. Skede. Skede. Ton. Ton. Hi. Hi. Polis. Polis. Anlända. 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 Mat. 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 Strumpor. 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 Gå. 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 Väska. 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 Klar. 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 Stor. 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 Lejon. Lejon.
Lejon. Lejon. Torr. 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 Katt. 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 Anlända. Anlända. Mat. Mat. Strumpor. Strumpor. Gå. Gå. Väska. Väska. Klar. Klar. Stor. Stor. Lejon. Lejon. Torr. Torr. Katt. Katt. Dun. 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 Tala. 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 Blomma. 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 Sälja. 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 Mygga. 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 Cykel. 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 Blå. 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 Hög. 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 Göra. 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 Kvinna. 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 Dun. Dun. Tala. Tala. Blomma.
Blomma. Sälja. Sälja. Mygga. Mygga. Cykel. Cykel. Blå. Blå. Hög. Hög. Göra. Göra. Kvinna. Kvinna. Frukost. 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 Kropp. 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 Seger. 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 Tvätta. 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 Färg. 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 Chef. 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 Promenad. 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 Förmögenhet. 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 Kall. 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 Frånvarande. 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 Frukost. Frukost. Kropp. Kropp. Seger. Seger. Tvätta. Tvätta. Färg. Färg. Chef. Chef. Promenad. Promenad. Förmögenhet. Förmögenhet. Kall. Kall. Frånvarande. Frånvarande.
Jacka. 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 Beröm. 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 Ner. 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 Farfar. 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 Köpa. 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 Schema. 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 Ge. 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 Kort. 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 Steg. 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 Innan. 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 Jacka. Jacka. Beröm. Beröm. Ner. Ner. Farfar. Farfar. Köpa. Köpa. Schema. Schema. Ge. Ge. Kort. Kort. Steg. Steg. Innan. Innan.